Det blir allt färre med utländsk bakgrund som utbildar sig till poliser. I de senaste antagningarna till polisutbildningen så har andelen studenter med utländsk bakgrund nästan halverats ner till 5%. Det rapporterar Ekot idag. Polisförbundet säger att det är avgörande för rättssäkerheten att poliskårens etniska sammansättning speglar samhällets medborgare, där ungefär 16% har utländsk bakgrund.